Söndagen före domsöndagen. Temat vaksamhet och väntan. Evangelisten Lukas skriver i det 12:e kapitlet verserna 35-40. Jesus sade: fäst upp era kläder och håll lamporna brinnande. Var som tjänare som väntar på att deras herre ska komma hem från ett bröllop, så att det genast kan öppna när han kommer och bultar på porten. Saliga de tjänare, eftersom deras herre finner den vakna när han kommer. Sannerligen, han ska fästa upp sina kläder och låta dem lägga sig till bords och själv gå och passa upp dem. Om han så kommer vid midnatt eller ännu senare. Saliga de tjänare, när han finner den beredda. Ni förstår väl att om husägaren visste när tjuven kom, skulle han hindra honom från att bryta sig in i huset. Var beredda också ni. Ty när ni minst väntar det, då kommer människosonen. Att vaka och att vänta. Alla är vi invävda i många olika berättelser. Det finns en berättelse om vem jag är. Det finns en berättelse om vilken familj jag kommer ifrån. Det finns en berättelse om min arbetsplats. Det finns en berättelse om det land som jag lever i. De här berättelserna som omgärdar oss kan göras hur många som helst och listan kan bli hur lång som helst. Vi är också invävda i en berättelse om vad en alldeles särskild bibeltext handlar om. Det finns en tolkningsnyckel som genomsyrar min förståelse av en alldeles speciell text. Och ibland är det så här att de här berättelserna som vi är invävda i, de börjar helt plötsligt att röra på sig. Det faller in nytt ljus. Det uppstår en glänta, en skarv, ett utrymme. Det slog mig när jag läste den här texten för att förbereda mig för det här tillfället, att det föll in ett sånt här ljus, ett alldeles nytt ljus
Jag fick syn på någonting som jag inte hade sett förut. Kristus kom till mig på ett nytt sätt i den här texten. Och livet och Kristus kommer till oss på ett nytt sätt när livet sätts i rörelse. Och det är så sant, det som texten talar om. För att fånga en förändring och följa med in i en förändring som kanske inte alltid är helt och hållet behaglig, men som är nödvändig för en fördjupad relation med Gud och människor, så behöver vi både vaka och vänta. Vi behöver hålla våra lampor brinnande. Inte rusa framåt av egen kraft. Aldrig av egen kraft. Kristus väntar på oss vid varje gränspostering. Det kan vi lita på. Var inte rädda. Håll lampan brinnande. Vänta och vaka. Det finns en utsträckt hand som når din. Kristus kommer till dig med sina starka händer som doftar pinjeved och sand. Vi ber. Gud, hjälp oss att vänta och vaka och hålla våra lampor brinnande. Hjälp oss att se förändring och förnyelse som en gåva. En nyckel till fördjupad gemenskap med dig och med medmänniskor. I Jesu Kristi namn. Amen. Och vi ber den bön som vår Herre Jesus Kristus själv har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Öppna era hjärtan för Gud och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Namnet Jesus aldrig mister genom tiderna sin glans. Det om evig kärlek vittnar som hos ingen annan fanns. Det till uppgift har att samla till Guds ständigt öppna fan. Alla människor, unga, gamla, detta underbara namn. Namnet Jesus, himlens älskning, det mitt hjärtas kärlek vann. I det namnet fann jag frälsning, inget annat frälsa kan. Jesu namn, hur skönt det klingar, låt det höras kring vår jord. Inget annat världen bringar
hopp och tröst som detta ord. Före namnet hatet viker, före namnet ondskan flyr. Sanningens och nådens rikes saligt friska morgon gryr. Namnet Jesus himlens hälsning, det mitt hjärtas kärlek vann. I det namnet fann jag frälsning, inget annat frälsa kan. Klart det strålar mitt i natten som en fyrbåk Jesu namn. Seglaren på farligt vatten leds till nådens trygga hamn. Och när sol och stjärnor slocknar, Jesus namnet är det ljus. Som Guds folk från alla tider prisar högt i Faderns hus. Namnet Jesus himlens hälsning, det mitt hjärtas kärlek vann. I det namnet fann jag frälsning, inget annat frälsa kan.